Så, Sten Oman. Du är den första som faktiskt har haft modet att våga utmana mig. Frank Gutenberg. Men du tror väl inte att du allvarligt talat kan vinna mot mig? Det vet inte först vi har prövat. Tre omgångar. Förbered dig på att bli krossad. Så vinner över sten. Åh nej, det är ingen sten. Det är en Spider-Man. Nej, första poängen går till mig. Du har inte vunnit den. Du har fortfarande mycket kvar att lära dig. Tre fingerpåsen. Bra drag. Men du underskattar min förmåga. Dubbelsaxen. Övning ger färdighet. Sannerligen. Men det kommer inte att hjälpa dig. För nu har du gjort mig arg. Jag är ledsen. Du har förlorat. Pistolens kulor kan skjuta igenom även den hårdaste av sten. Kom igen. Hur kan en påse hjälpa dig i den här situationen? Åh nej. Det är ingen påse. Det är en sköld som hindrar alla kulor. Det är inte möjligt. Det är inte möjligt! Han bad om det.